Nerfira i diagnos 1 vad menas med en faktor? Okay. En faktor har hela tiden att göra med multiplikation. Så har jag 1 multiplicerat med b är lika med ab. AB kallar jag för produkt. Och A och B kallar jag slut. A och B kallar jag för faktorer. Och då kommer man den här tanken att 2 multiplicerar med 3 är 6. Så varje produkt det finns minst 2 faktorer. Så har jag till exempel produkten 6. Kan jag skriva den 6 multiplicerar med 1. Det är faktorer. Eller 2 multiplicerar med 3. Produkten 12 däremot. Har jag 12 multiplicerar med 1. Som faktorer. Eller 4 multiplicerar med 3. Eller 6 multiplicerar med 2. Eller 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 3. Det här också faktorer. 3 faktorer blev det. Den här sista, den är speciell. Den heter primtalsfaktorer. Det är jätteviktigt. Varför det? Därför att alla den här är primtal. Det finns olika sammanhang varför ni måste kunna förstå den. Jag hoppas att ni har förstått att faktorer hela tiden handlar om multiplikation. Jag skulle ge också skillnaden mellan primtal och sammansatt tal. Till exempel 2 kan ge den. Och faktorer på 2 är 2 multiplicerar med 1. Och sen 3 fortsätter vi. 3 multiplicerar med 1. 4 har vi 4 multiplicerar med 1. Och sen 2 multiplicerar med 2. 5 fortsätter vi. 5 multiplicerar med 1. 6, vi har använt redan, så får vi 6 multiplicerar med 1, men 2 multiplicerar med 3 också. 4 och 6, de kallas sammansatta tal, varför det? Ser ni kanske att jag kunde hitta någon annan, andra faktorer förutom sig själv och 1. Till exempel 4 kan man faktorisera med sig själv och 1. 6, 6 och 1. Men jag kunde hitta 2 och 2 och 2, 3. 2 gånger 3. Då är det sammansatta tal. Så den här är sammansatta tal. Det här är sammansatta tal. Primtal kan jag bara hitta faktor om sig själv och 1. Om sig själv och 1. Om sig själv och 1. Så om jag kan ta 7 då kan jag bara hitta 7 gånger 1. 8 kan jag hitta 8. Gånger 1, det är sant, men det finns också som heter 4 gånger 2. Och det finns också som heter 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Den sista heter primtalsfaktorer, därför att alla här är primtal. Den här, 8, är sammansatta tal. Varför det? Därför att jag kunde hitta mer än bara sig själv och 1. Jag hoppas att ni förstod mellan primtal och sammansatta tal.